Vad sa du? Gå på opera. Ska vi gå på opera? Senaste helg. Ja. Du, det här var det jobbigaste jag har varit med om. Nej, det är inte, men det var jävligt jobbigt. Det finns trappor om man vill, men annars så kan man gå i den här branta backen. Oh, vad tycker du, Joel? Du som har kondis. Nej, inga problem. Inga problem. Men väldigt fin utsikt. Nu får vi se vad som kommer när de kommer upp här. Du, det var någon som sa att det var blindskrift det som är här uppe. Ska vi tro på det? Då går och kollar. Kom då, kolla in. Du, kom nu. Hopp. Är det blindskrift? Förmodligen. Ja, det var då operan i Oslo. Nybyggda 2008 i april.